Den ser riktigt grym ut. Men det här är ju ursprungligen en sovjetisk konstruktion, numera rysk i bruk från 1976. Och den är avsedd för understöd till markförband och anfall mot lättare pansarfordon. En annan uppgift den kan lösa det är ju att transportera 8 stridssoldater, stridsutrustade soldater. Alternativt att ta 1500 kilo last. Och vid sidan av detta så kan de också göra CSAR, alltså hämta, säg att någon pilot har tvingats hoppa över fiendeterritorium och kan gå in och plocka upp eller också genomföra medevac, alltså medical evacuation. Över 2000 exemplar tillverkade och 600 har exporterats. Den anses vara en av de bästa helikopterna som finns. Ja. Och vi ser att den har infällbart ställ. Och där kommer den nog att fälla ut när den är på lägre höjd med lägre fart. Vi ser också att den har vingar. Och i hög fart så ger de där vingarna 30% av lyftkraften. Tvåsitsig. I framsits sitter det en som kan flyga den och han är skydd. Men i baksits, lite högre ovanför, med helikopterblick kan man säga, sitter ju föraren, befälhavaren. Och förutom kanonen i nosen så kan den beväpnas med raketer, robotar och bomber. Marschhastighet 260 km i timman och den kan komma upp i 310. Rotorn på taket är fembladig och har drygt 17 meters diameter, så det är en rejäl snurra. Två motorer på 2200 hästkrafter styck. Den är ju ganska tyst. Ja, det håller jag med om. Wow. Nu såg du den häftiga målningen. Det var läckert. Ja. Tänk att få se den här i Sverige, det hade jag aldrig trott. Och piloten heter Vaslav Spasek och andra piloten Radim Sramek. Så maskinist ombord är Milos Veina. Tjeckien har ju en svaghet för att måla sina flygplan. De har varit med i en grupp som heter Tiger Meet, där man då möts och utbyter erfarenheter. Och där har de placerat sig väldigt högt med Gripen i många år. Men de har också där med helikopter och därav den här målningen den har. Kika gärna på deras hemsida efter tjeckiska Gripen-flygplan så har de riktigt läckra målning. Då är det nosvingarna och fenan som är målade. Men då är de målade speciellt till det där Tiger Meet, eller? Ja, det sitter ju kvar. Jag tror det är en dekal egentligen de klistrar. Okej. Okay. Den ser ut som någon jätteinsekt. Ja, du ser att man har fått ut landstället. Men det här att helikoptrar har hjul istället för sådana här medar. En sån här tung helikopter, eller en helikopter på medar, då har man ofta en liten låg kärra man kör ut och så ställer man ner och landar på den och så drar man in kärran i hangaren. Ja. Men det blir bökigt och då är det smidigare med hjul.
Och för att få bättre topphastighet så har man det infällbart då. Har du koll på vad det är för kanoner i nosen? Nej, det har jag inte. Men som du säger, man kan gå in på deras hemsida och leta efter specifika faktauppgifter. Ja. Och man ser att både flygplan och helikoptrar kan ha antingen noshjul eller sporrhjul. Ja. Blackhawken hade ju sporrhjul och den här har ju noshjul. För mig som var pilot på division på kalla kriget var iskallt, så är det lite främmande att se den här. Hur tänker du då? Nej, det var ju något man var rädd för. Ah, ja, just det. Hoppas det inte kommer en sån. Ja. Ah. Och nu är han med på våran flygdag när vi flygvapnet fyller 90 år. Alltså det är fantastiskt. Ja, verkligen. Men också det att den fortfarande används så pass mycket, ja, som den gör. Det här måste ju varit en lyckad konstruktion. Men den har ju fortlöpande utvecklats också. Ja. Den användes under afghansovjetiska kriget i stor skala. Och under hela den perioden så utvecklades den fortlöpande i Afghanistan. Så man flög in tekniker dit för att byta ut och prova ut nya delar. Undrar hur lång tid det tog att få till den där målningen? Det beror ju på ifall det är som du sa, att det är dekal eller om man har målat för hand. Men det måste vara någon som har gjort dekalen. Ja, men det gör man i dator. Ja.
Det räknas inte då.